Nu ska vi prata om snöröjning och det kan ju kännas lite avlägset när solen gassar här, men det är några månader kvar och sen är vintern här. Och här har föreningen ett väldigt stort ansvar. När det gäller nedfallande snö och is från tak, då har föreningen till och med vad man kallar strikt ansvar. Och det betyder att föreningen ansvarar för alla skador som snön kan orsaka. Sen kan det ju hända andra skador också. Det kan vara utemöbler som skadas. Det kan vara någon som halkar på en isfläck. I de fallen har föreningen inte ett strikt ansvar. Utan då tittar man på hur var vädret. Har föreningen röjt i tid? Borde man ha sett den här fläcken eller inte? Sådana saker. Men jag tycker ändå att det är bra att anlita en entreprenör. Och vi på Riksbyggen kan ju sköta föreningens snöröjning. Och det vill jag gärna rekommendera. Och det beror faktiskt i det här fallet just på att föreningen har så pass stort ansvar när det gäller snö och is från taken i vart fall. Och då kan det kännas skönt att sitta i styrelsen och veta att det här har vi lejt bort på en professionell aktör.